Där satt det. Hjärtligt välkomna, Claes Johan och Ebba. Vad härligt att ha er här. Ja, jättekul att vara här. Vi ska tala med er alldeles strax, men vi ska allra först vända oss till Drottningholm där Maria Forsblom redan nu finns på plats. Har du också långkalsongen på dig under klänningen? Det måste jag väl erkänna att jag har. Det är inte många plusgrader ute just nu och det är ganska tomt här. Det är i princip jag och annan media som är på plats, men nu tänds i alla fall marschallerna så man märker att det är någonting på gång. Klockan 12 kommer slottkyrkan här på Drottningholm bakom mig att vara fylld av ungefär 150 gäster, kungligheter och andra inbjudna, men inte prins Nicolas och prinsessan Leonor enligt gästlistan. Och som du sa, det är sjätte kungliga dopet här på 5 år, så kungafamiljen har verkligen fått rutin på det här. Och traditioner som kungens pappas dopklänning och dopvattnet från Öland återkommer. Men det är första vinterbröllopet som ni märker sedan Hagasessornas tid faktiskt. Och det här kommer att ta sig uttryck som så att gästerna kommer efter dopet att gå en mycket kortare promenad in till slottet så att allmänheten får mindre chans att fotografera dem. Och jag hörde också att det går så bara om min julgran i kyrkan, så det kanske blir lite jultema också, vem vet. Men jag som ska få glädjen att gå in i kyrkan tycker såklart att det blir mest spännande att se hur prins Gabriel sköter sig och de andra kusinerna såklart.